Ja, det första barnhemmet jag var på, det var ett barnhem som hette Nyboda. Det ligger ute bredvid Södertäljevägen. Och dit kom jag bara för att det hade gått dåligt i skolan med mera. Så var det lite trassel hemma. Och sen var jag en tid där, sen kom jag till ett annat barnhem som heter Johannelund ute i Ölvsunda. Och där fick jag vara 1 år. Och sen från Johannelund så fick jag komma till ett annat barnhem som heter Örbyhemmet, ligger ute i Örby. Där var jag 4 år. Sen vart jag så kallad utpermitterad på en bondgård i Bohuslän. Men man fick ingen chans att visa att man kunde sköta sig. Utan det var ju bara att sparka arslet om man säger och sen direkt på bondgården. Och så var jag där, var väl några månader. Sen så fick jag åka till ett annat barnhem ute i Vällingby som heter Nelstahemmet. De kallar barnavårdsnämnden hade ordnat upp. Köpt en lägenhet där ute de hade. Och så fick jag en liten chans då att komma hem då, men den chansen varade inte så länge utan sen fick jag komma till Eoshäll, ett skolhem, det ligger i Hägersten. Och sen fick jag komma till, från Eoshäll så kom jag till en bondgård och där var jag 3 månader. Sen kom jag ut till Skrubba, till Drevviken och där var jag också i 3 månader. Ja, det vart ju en massa bilstölder och sånt där och sen vart jag ju dömd och sen vart jag ungdomsskola. Då kom jag upp till Gräser och Uddevalla. Där var jag i cirka 2 år. Och där man fick inte några fina chanser att visa heller där att man kunde skötas utan det var bara utpermittering alltså. Skötte man inte det så vart man återintagen och sånt där. Och det var en massa rymningar och sånt där. Och så till slut så hamnade jag på Lövsta, ute Vagnhärad. Och där fick man inte heller någon chans att visa att man kunde sköta sig utan det var ju rymningar och sånt där. Och sen 1964 då var jag dömd till ungdomsfängelse. Och det jag inte kunde när jag kom till ungdomsfängelse utan det fick jag lära mig där. Alltså det om man säger både ungdomsskola och UF, det kan man säga, det är yrkesskola för tjuvar om man säger. Man läser allting där man inte kan. Utan det är totalt fel med det där. Utan jag anser det att man ska komma in på kåken direkt och då får man i alla fall en annan inställning utav livet. Jag i alla fall vet i alla fall vad jag pratar om i och med att jag har varit omhändertagen i cirka 10 år för samhällsvård på olika anstalter och sånt där. Och så var det lite trassel på just på UF när jag var där utan så det var en liten bravad där så jag vart omdömd till 1 års fängelse. Då hamnade jag uppe här utanför Stockholm på ett fängelse. Och där satt jag 1 år och gjorde 9 månader rättare sagt gjorde jag där och sen vart jag. Det här är Tompa. Jag träffade honom i påskas, dagen efter han muckade från Norrtälje fångvårdsanstalt. Men han var inte ute länge. En månad senare fick jag reda på att han hade torskat igen. Han snodde en bil och fick 9 månader till. Och sen kom han ut och då ska man börja arbeta. Och jag har ingen yrkesutbildning eller någonting. Utan då skulle fångvården de skulle hjälpa mig att arbeta. Och så skulle de ordna in mig på en yrkesskola. Ja, under tiden de ordnade plats på den där yrkesskolan. Då skulle jag ha ett så kallat beredskapsarbete. På det där beredskapsarbetet då gick jag i cirka 2 månader. Utan att jag hörde någonting om den här yrkesskolan. Så det är inte undra på att man tappar sugen på sånt där. Men det gjorde jag med och jag slutade på det där. Jag struntade totalt dit alltså. Så jag tänkte att jag skulle försöka ordna upp det här själv. Så jag gick ut på sjön där och där lurade de också. De sa att den här båten jag gick på den skulle gå i hela Östersjön. Men den skulle gå ner till Polen bland annat. Men när jag mönstrade på den här båten då gick de bara i svenska farvatten här uppe. Upp till Sundsvall, Gävle bland annat.
Sen efter, ja, det var väl ungefär en månad, då la de upp båten på varv och då tappar man sugen totalt. Sen började jag blanda mig med modsen här. Men det är i alla fall något inte jag kommer att ångra i alla fall. För jag har aldrig haft så roligt som jag hade förra året. När jag var just bland annat bland modsen. Och där fick man ju kompisar. Där lärde man känna en person som heter Stoffe och Kenta sen bland annat. Sen kände man varenda person inne i stan nästan. Var så kallad populär.